Today's words of wisdom, Return to the Innocence of Childhood, will be presented in Swedish and English with subtitles in Arabic, Olaxese or Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romania, Russian, Thai, Turkish, Urdu, and Spanish. Sverige är ett naturskönt skandinaviskt land som ligger i norra Europa, omgiven av Östersjön och Bottniska viken. Den är sedan länge känt som ett frigjort, fredsälskande, neutralt land skulpterat med ett hisnande landskap och förtrollande natur. Halva Sveriges landyta är täckt med skog och nästan 100 000 sjöar sprider ut sig över landsbygden. Det finns tusentals öar längs den klippiga kusten. Den svenska medborgaren åtnjuter en hög levnadsstandard. Naturskydd, miljöskydd och energieffektivitet prioriteras i politikens beslutsfattande och uppskattad av allmänheten. Sjukvård i Sverige ses som mycket utvecklad och landet rankas högt i förväntad livslängd och i rent dricksvatten. I Stockholms stadshus den 10 december varje år överlämnar kung Carl Gustaf och kungafamiljen diplomer och medaljer till Nobelpristagarna så som bestämts enligt Alfred Nobels testamente 1895. Nobelpriset skapades för att hedra personer runt om i världen för deras bidrag i medicin, fysik, litteratur och fred. Under århundradena har Sverige delat med sig av berömda och begåvade människor till världen, såsom Emanuel Swedenborg, den stora vegetariska filosofen, Carl von Linné, botaniker, den legendariska filmskaparen Ingmar Bergman och skådespelerskorna Greta Garbo och Ingrid Bergman, Björn Borg, tennisspelare, och Astrid Lindgren, författare av Pippi Långstrump, och den världsberömda popgruppen ABBA. En andlig lärare från Himalaya kom till Sverige och återuppväckte i det svenska folket himmelens oskuld och visioner. En världsberömd humanitär andlig lärare och konstnär, högsta mästaren Qinghai, påbörjade osjälviskt och medlimsamt en 18 länders föreläsningsturné för att dela budskapet om hopp, kärlek och fred. Hennes visdom och kvickhet lindrade hjärtan hos alla de som eftersträvar att återupptäcka sanningens inre gömställe och Guds rike. Vi erbjuder er alla att glädjas av följande föreläsning av högsta mästaren Qinghai i Stockholm, Sverige, betitlad Återvändo till barndomens oskuld, den 31 maj 1999. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. God comes in different form. God originally is formless, but He can manifest into a metaphysical form for us to see. He can appear to us as brilliant light of thousand suns. He can talk to us in the voice of many waters, voice like thunder, voice like beautiful heavenly music that will open all our beings, and we soar up into the highest heaven and enjoy our ever freedom. Gud har ju egentligen ingen form, men han manifesteras i fysisk form, och han kan finnas i den ljuvliga musiken, i de vackra bilderna, i det himmelska som finns omkring oss. Så visar sig Gud för oss. We don't have to leave the world. We don't have to leave our family, our
wife, our husband, and children. We stay right where we are, meditate in the attic, meditate in the living room, contemplate Him on your bed, on your bathroom, on your sofa, anywhere you choose, God will be there because He's always there. He's never anywhere else. Och ni behöver inte lämna det vardagliga livet, lämna er familj, man, hustru, barn, hem. Utan ni kan meditera i badrummet, i vardagsrummet, i källaren, precis var som helst. Där kan ni nå Gud, han finns hos er där. And not only I have this experience, all of our brothers and sisters who learn the same system have the same experience, more or less. Det är inte bara jag som har den erfarenheten. Alla våra bröder och systrar som har lärt sig detta, de har mer eller mindre precis samma upplevelse. And of course you, any of you, I guarantee, will have the same experience. Och alla ni, jag garanterar er, ni kommer alla att få samma upplevelse. To meditate is like this, okay? For example, I just sit here, and that's it. Så här kan det vara. Jag bara sitter här och mediterar, precis så här. I could also sit like this. Jag kan sitta så här. Yeah, I could also lay down. Jag kan ligga ner. I could also stand up. Jag kan stå. Whatever position. Vilken God ställning som doesn't helst. care. Gud bryr sig inte om Yes. det. So, dispel the notion that a yogi is the only one who can attain God, or in a special, very troublesome, painful cross-leg position. Och att de måste sitta i en mycket plågsam, smärtsam position för att uppnå det här medvetandet. God doesn't cross legs. God don't have legs. Gud sitter inte med korslagda ben, han har inte ens några ben. So anyhow, that's how simple it is to find God. Just exactly like this. Just whatever you sit is fine. Det är så här, så enkelt är det. På det här sättet kan ni finna Gud. Sitt bara så här. Yes. It's just that there are some things I will have to tell you, like to avoid or to concentrate upon in order to descend higher, that's all. Otherwise, the so-called transmission, initiation, is absolutely wordless. Because God will reveal to you, it's not my talking that bring Him to you. God is inside you. So if you're ready and you want, He just will appear. And the instruction is just for the do's and don'ts, so you can, keep yourself safe at home. Så de här instruktionerna som jag ger, det är bara för att man ska undvika vissa saker. En del saker är onödigt och så ska man inte göra eller så ska man göra. Men den själva överföringen, själva initieringen, den behöver man ingen instruktion för att Gud kommer att visa sig för er själv. Ni kommer att få det budskapet till er direkt. And that is the most incredible power of God, that He can purify the whole environment so that wherever you are is heaven. Och den fantastiska kraften finns hos Gud, att allt kan han rena. Överallt finns Gud. Because God's creation is actually perfect everywhere, even in this planet, even in this physical dusty world. It is God's kingdom. Det som Gud har skapat är perfekt, även på den här dammiga, nedsmutsade planeten. För det är den perfekta Guds skapelse. It's an illusion, power of this physical density of energy that makes us feel separated from heaven, make us feel that we are human, we are not God. Och det är någonting, det är lite svårt att förklara för mig, men det är någonting som hindrar, någonting som finns i vägen som gör att vi inte kan se att vi har den här gudomliga kraften i oss. And even the time is also illusion. Allting är en illusion, tiden är också en illusion. So all we have to do is traverse the space and time of this physical dimension, then we are there, right there in the kingdom of God. Vi måste tränga igenom illusionen av det här världsliga
det världsliga, den värld som finns omkring oss för att nå upp till Guds makt. You have heard that the gate to heaven is as thin as the blade. Yes. Ni har hört att porten till kungariket är så mikroskopiskt liten. You have heard that heaven and earth is separate as just an hair. Att det är bara ett hårstrå som skiljer himmel och jord. It is even thinner than that. Det är även lite tunnare än ett hårstrå. There is no separation between us and God, between earth and heaven. It just will let the power of this physical world delude us. I'm just going to tell you how to dispel it, and we immediately there. Så det finns ingen skillnad mellan himmel och jord, mellan Gud och jorden. Alltihopa är ett. Och det är bara att vi måste tränga igenom. Vi måste få bort det här världsliga hindret så att vi kan nå till Guds kraft och makt. We have a little problem with us about concentration. And that is sometimes make the difference between experience from different people. Och vi har ju olika möjlighet och förmåga att koncentrera oss. Där finns det skillnad mellan människor. So even if I'm going to show you God, the light of heaven or heaven scenery today, you should renew it every day until it become original. Go back to the original habit again, and that's all we need to do. Everything just habit. För att om jag visar er hur man når till Gud, så är det så att man måste förnya, man måste få tillbaks det varje dag. Det är egentligen bara en vana. That's why as a child, for us it's easier to contact God because we had nothing else to think about, nothing else to concentrate upon, nothing else to burden our soul with. We were all pure, all happy, all no responsibility. So God is always there anyhow. Så det är därför som barn så behövde vi inte oroa oss. Vi hade kontakten med Gud därför att det fanns inte alla dessa andra bekymmer som man måste koncentrera sig på hela tiden. Vi var fyllda av glädje, vi var fyllda av kraft. Då var vi de barn som hade den här omedelbara kontakten. Yes. So to be reborn again, to be a child again, we have to reverse the process. We have to try to train ourselves daily to unburden ourselves and focus on God, which I will show you. Then it become a real habit. Then we can see God anytime. Så vi måste omvända processen. Vi måste gå tillbaks. Vi måste bli som barn igen. Jag ska visa er hur man gör. För att då kan vi nå det som vi önskar. You have nothing to learn from me. I just will have to show you how to unlearn what you have. Collect all the garbage, all the unnecessary things. And then you become as a child again. When we have no burdens, no worries, then we can see God as when we were a child. Det är det som jag måste visa. Ni har egentligen inte någonting att lära er från mig. Det är bara det att ni måste få bort allt detta som tynger, allt detta som hindrar, alla de här bekymren och problemen. Då kan vi bli som barn på nytt. Is that logical enough to you? Är det logiskt för er? Is it simple? Är det enkelt? Yes, yes. Ja, det är det. All right, so you know whatever the Bible say, we can practice. It's just, the Bible is just a book of instruction. Now is a high time to practice what it teaches us. So and I can show you the practical side of the Bible. Och Bibeln, det som Bibeln lär oss och undervisar oss om, det är ju egentligen bara att omsätta i praktiken. Jag kan visa er hur man omsätter den kunskapen som Bibeln ger oss i praktiken. Like every science or everything in the universe, there are two sides of things. One is theory and another one is practice. So we have theory already, now it's time to practice. Och allting i universum har ju två sidor. Det har den teoretiska sidan och den praktiska sidan. Jag kan visa er den praktiska sidan. We can read a medical book, but to learn with a doctor and to practice the arts of surgery or
diagnosis, it is safer, better, and more sure and quicker. Så hur mycket man än har läst medicin i böcker så är det nog säkrast för läkaren att lära sig praktisera kirurgi och annat. Det klarar man inte bara med den teoretiska kunskapen. So, if you like, we are going to do that after this. Så om ni vill så är det vi ska göra nu efter detta. That's the only purpose of my coming here. Det är det enda ändamålet med att jag kom hit ikväll. If anything else not clear or I have forgotten to mention, please write on a piece of paper and the translator will relate to me. Så nu är det någonting som ni önskar få svar på, någonting som jag har försummat att säga, så skriv ner det på ett papper så kan ni få det tolkat. Thank you so much for your very attentive attitude and your so loving atmosphere. Tack för ert vänliga och tålmodiga och fina sätt och den fina stämningen här ikväll. I feel that you all understood whatever I said. Jag tyckte att ni alla har förstått vad jag ville säga till er. Is that right? Är det inte så? There are two types of instruction. One is for the people who want to go all the way and are sure that they can be vegetarian and that. Vegetarian just to purify our body and mind more so we can go faster. And another group is for people who are not sure, who are so inconvenient to be vegetarian that you can try, a little, see how you go and practice vegetarian. And later, if you want, you can also go all the way also. So there are two groups, one for the whole vegetarian, the other one part-time vegetarian or trying, test driving God or whatever. Det är så att det finns två olika grupper eller två sätt att närma sig. Det är för de som är helt övertygade och hur de vill gå tillväga, som är vegetarianer, som är helt införstådda. Men sen så finns det också den gruppen som inte är lika säkra, som kanske är deltidsvegetarianer, som vill försöka, som vill se. Så det finns två grupper in there. We will teach you also how to cook vegetarian, where you buy food, and how to make nutrition for yourself. Because vegetarian doesn't mean eating flowers alone. För att ni kan också få hjälp och kunskap om hur man tillagar vegetarisk föda, hur man tar hand om de näringsämnen som behövs och så. För det är inte bara att äta blommor att vara vegetarian eller äta gräs. Nowadays there are all kind of nutritious protein, even more nutritious than meat protein. They make it in the form of like even hamburger, chicken, fish, It tastes similar and they're more nutritious, good for digestion, good for your spirit, and less disease. Det finns nu för tiden proteiner som är näringsmässigt bättre än kött. Som ger er den näring ni behöver för kropp och själ, som lyfter er andligt. Mycket, mycket fina, värdefulla näringsämnen som man kan ersätta hamburgare och kyckling och allt sånt där. And even good for diet lady. Och även för kvinnor som vill föra diet. Very cheap. You don't need to go on diet course and pay too much money. Äter man så behöver man inte gå på några dyra bantningskurer. Well, at least you can look like me. Och då kan ni åtminstone se ut som jag. Some of the benefits of a vegetarian diet: lowers blood pressure, lowers cholesterol levels, reduces type 2 diabetes, prevents stroke conditions, reverses atherosclerosis, reduces heart disease risk 50%, reduces heart surgery risk 80%, prevents many forms of cancer. Stronger immune system, increases life expectancy up to 15 years. Higher IQ, saves 70% of a total cost of $40 trillion for reducing global warming, uses 4.5 times less land to grow food, conserves up to 70% clean water, saves 80% of the cleared Amazonian rainforest from animal grazing.
a solution for world hunger. Free up 3.4 billion hectares of land. Free up 760 million tons of grain every year, or half the world's grain supply. Consumes 1/3 fossil fuels of those used for meat production. Reduces pollution from untreated animal waste. Maintains cleaner air. Saves 4.5 tons of emissions per U.S. household per year. Stop 80% of global warming. Plus more. Save your life. Be veg. Go green. Kära mästare, tack för att du kom till Sverige. Det är väldigt svårt att vara snäll och god mot människor ibland när de manipulerar en och använder svart magi som man kan känna. Om jag avbryter min vänskap med sådana människor, får jag då dålig karma? Är det mina tankar som drar sådana människor in i mitt liv? Vad ska jag göra för att få bort sådana människor? Dear Master, thank you for coming to Sweden. To be good to people sometimes is very hard. For example, if people manipulate you or do black magic and you feel it. If I cut the friendship with those people, would it make bad karma for me? Is it my thoughts that bring this kind of people to my life? That kind of people. Of course, in our life, we sometimes make mistake. So if we know it is a wrong choice, we can always remake another choice, and that is all right. Det är ju så enkelt i livet att vi kan göra om de val som vi har gjort. Vi kan välja om, vi kan välja bort. That's what we have God's guidance for, to know what is better for us, what is a more loving affinity with us, we should create. Det är därför vi har Guds kunskap som vägleder oss att hitta den rätta vägen. Vad är det bästa för oss? Vad är den universella lagen egentligen? What is the universal law? Universal law has two classes. One is the absolute love and grace. The other one is the law of action and retribution. Det finns två sidor av lagen. En är gärningarna och dess straff, alltså det som gärningarnas. The first one is a law of love and grace, absolute love and grace. Den absoluta kärleken och nåden är det första, och det andra är gärningarnas straff. When we are in a higher dimension of the kingdom, then we have only love and grace. That's the only law. Men när vi kommer upp till den högre nivån, då är det bara kärleken och nåden som finns där. And when we are in the lower scale of the universe, such as this physical dimension, then we have to abide by the law of cause and effect. I mean, as you sow, so shall you reap in the Bible. Men när vi befinner oss på den här nivån, i den här världen, där vi är nu, där är det som du sår ska du skörda, som det står i Bibeln, att man får betala lön för det som man har orsakat. So, for most of people who are not in contact with God, we have to suffer the law of cause and retribution. But for the people who can ascend to a higher dimension, they enjoy grace and love only. Så de gärningarnas straff som vi får skörda när vi befinner oss på den här nivån, det är en helt annan dimension på den nivån, när man kommer upp till en nivå där man bara har kärleken och nåden framför sig. God never judges us. För Gud dömer inte oss. Vad händer när vi dör? What happens when we die? What happened? How do I know? I haven't died yet. Det kan jag inte svara på. Jag har ju inte dött ännu. Okay. Ibland händer det. Okay, I can explain. Yeah.
I can die every day and come back to life. Ja, jag kan säga att jag kan dö varje dag och jag kan också återkomma till livet. There are two ways of dying. The dying during meditation and come back, and the final death is the cut off of the connection with this physical body. Och det är som att dö i meditationen, under meditationen och sen återuppstå. Men den totala döden, det är att klippa tråden mellan den här existensen. The death during meditation is that we leave this physical body temporarily. We enter the kingdom of God according to our progress and then come back again. Under meditationen, då dör vi liksom tillfälligt. Vi kommer upp till Guds rike under den här stunden och sen så återuppstår vi, så kommer vi tillbaka. And the final death is when we leave this physical body altogether and the body can never be revived again. And there are many things happen then. Men till slut, när vi dör, det är då vi lämnar den här fysiska skepnaden, när det utsläcks, när vi inte längre kan väcka till liv de funktionerna. For the practitioner of meditation, they die daily, so at the time of death, it's just like another session of meditation, except with the last one. För de som mediterar, som dör en död varje dag, för dem är den sista döden bara en gång till. Det är bara att de inte kommer tillbaks då. And the master will come and take them home, and they already know where they are going, and they mostly know at least 3 days in advance when they are going to die. The master will tell them. Mästaren kommer då för att hämta dem, för att de ska komma till honom. Och de vet oftast 3 dagar innan att detta kommer att ske. So that they can take care of whatever obligation in the world and then go in freedom and peace. Så att de kan ta hand om de skyldigheter de har, så att de kan lämna världen med ro i hjärtat. And these people go to the levels according to what they attain while they are living. Och de kommer till uppnår den nivå som det liv de har levt motsvarar. But of course always higher dimension than this planet. Men alltid en högre dimension än på den här planeten. Some people have reached the height of the mastership before they even die. En del människor har nått mästerskap innan de ens har dött. And if God tell them to go out and spread the teaching, then they will do that. If not, they just enjoy with God every day, and when they die, they go to where the master belongs. Och om Gud har talat om för dem att de ska sprida budskapet vidare, så gör de det. Och om de inte har fått det, så då bara njuter de att få vara nära Gud varje dag. Och när de dör så kommer de upp dit där de tillhör. And that is the 5th level of the kingdom. Och det är den 5:e nivån. But the 5th level is not the highest level in the kingdom of God. It's just where they stay. Det är inte den allra högsta nivån i Guds rike, men det är där de stannar. They can go anywhere, anyhow, higher or lower, because they're free. Men de kan komma högre och lägre, de är fria. Just like our king of Sweden, he has a palace here, but he doesn't necessarily always stay there. He has another more quiet residence for him and his family. Som kungen av Sverige, han är inte alltid på det här slottet, utan han har ett lugnare slott där han kan vara tillsammans med sin familj. And of course he can go anywhere in Sweden. Och naturligtvis kan han bege sig precis dit han vill. Or any other country. Eller i något annat, i något annat land. And for the people who are not yet enlightened, there are many different situations at the time of their physical death. Men för de människor som ännu inte är upplysta, så finns det många olika situationer vid tidpunkten för deras död. Now, God is not going to judge us, but accept our own conscience. So during the lifetime, if we know we are doing good, we are abiding in virtues and beauties and truth, then when we die, even we have not practiced meditation
We have not even go to the church. We go direct to heaven. Men Gud vet hur det står till med oss. Han vet att även om vi inte har praktiserat meditation, om vi har varit goda människor som alltid har gjort gott, alltid försökt vara det bästa, så vet han att då kommer vi till himlen. And for the people who knows that all their lives they have not done anything that is beneficial to others, and they damage also their brain or their body by taking poison, drugs, whatever, then at the time of death, their conscience might not allow them to go to heaven, but they have to properly linger somewhere first for a while, or maybe go back to this physical body to redo again what they have not done the last time. Men för människor som vet att de inte har gjort någonting gott mot andra människor, kanske förstört sin egen fysiska hälsa med olika gifter på olika destruktiva sätt. De människorna vet att deras samvete när de dör inte tillåter dem att gå vidare och komma till himlen. De måste få vara någonstans under tiden och göra bot och bättring och försöka leva ett bättre liv, kanske komma tillbaks till den här existensen. Varför accepterar du att bli kallad för den högsta mästaren? Why would you accept to be called the Supreme Master? Supreme Master? Why not? Varför inte? I am the Supreme Master. Jag är den högsta mästaren. Huh? What you want somebody very low level to teach you? Only a Supreme Master can help another Supreme Master. Det är bara en högsta mästare som kan hjälpa en annan högsta mästare. It's not my body that they call the Supreme Master. It is the God inside that they call the Supreme Master. Det är ju inte min kropp som kallas för den högsta mästaren, utan det är ju Gud. Det är det inre. Det är det som är den högsta mästaren. And that same Supreme Master resides within you. Och den högsta mästaren, den finns inom er också. This name should remind you of your own glory. Och det namnet borde påminna er om er egen ära, er eget värde. Okay. Is that okay? Är det okej? Actually, I don't care what you call me. You can call me sister, or somebody call me mother, somebody call me... Actually, I talk to them, to my people, I tell them second sister. You know? Ni får gärna kalla mig syster, ni får gärna kalla mig mor. Jag brukar kalla andra för systrar. Many of them call me also sister. Många kallar mig för syster. Yes. Some people call me sweetheart. En del kallar mig käraste. Yes, it's all right. Och det är helt okej. I don't care. Det går bra. When we are the children of God and we have the Supreme Master reside in us and we already know that and we just say the truth. That's all. There's nothing to it. Och när vi är Guds barn, vi har den högsta mästaren inom oss, då är det ju så enkelt. Vi vet ju bara att det är så. Kan du berätta lite grann om din egen erfarenhet av Gud? Loving Master, can you tell us a little more about your own experience of God? I will sit here for at least 100 years. Då kommer jag få sitta här åtminstone 100 år. Everybody should have their own experience. So you don't want second-hand experience? Att alla har ju egna erfarenheter. Det är inte någonting som man så lätt... We have so much experience, I could hardly even. It's happened every day. How can I even remember? It becomes like breathing air. Jag menar, det är så svårt att prata om någonting som är mer nästan som att andas luften omkring mig. Det händer mig varje dag, hela tiden. If you want second-hand experience, there are plenty in the Bible, in the Buddhist Sutra, in the Quran, in the Sikh religion, everywhere. Den här erfarenheten finns i alla de heliga skrifterna, Koranen, Bibeln, överallt.
But you should have your own experience. Know that you are God. That's the best. Men man ska ha sin egen erfarenhet av Gud. Det är det bästa. Ibland så försvinner jag ut ur min kropp. Varför gör jag det? Och hur kan jag använda detta i mitt andliga arbete? I spontaneously go out of my body from time to time. Why? And how can I use this in my spiritual inner well? That is good experience. Det är mycket bra erfarenhet. But you need more guidance, and that's why you need the initiation, so I can teach you properly, and then you know how to do. Men ni måste ha vägledning, ni måste få initiering, så jag kan visa er hur man ska göra praktiskt. Because it's not good enough that the soul just goes out of the body and wandering just around the toilet or bathroom. No use. Det är ju inte så bra om själen bara försvinner ur kroppen och vandrar runt i badrummet och runt på toaletten. Det är inte så bra. No, I'm not kidding. It's true. Jag skojar inte, det är sant. Yeah, some people go to supermarket with the soul. Några människor brukar gå och vandra omkring på kafén med sin själ bredvid. So I will show you how to direct your own way, and then you go to heaven. Och jag kan visa er ert eget sätt, och då kan ni komma till himlen. The soul go out of body is nothing. It's just astral projection, and we do that also sometimes during our sleep. Det att själen försvinner från kroppen är bara en astral projektion. Det är någonting som händer oss även i sömnen. Om jag bestämmer mig för avancerad meditation, måste jag då ge upp andra böner och healing-metoder? Måste jag meditera 2,5 timmar varje dag? If I choose to do the advanced meditation, the Kuan Yin, do I have to give up other prayer and healing practices? And do I have to meditate 2.5 hours every day? You meditate as much as you can. The more, the better for you. Ni mediterar så mycket som möjligt. Ju mer, desto bättre för er. But you do your best, yeah? Ni gör bara ert bästa. The suggested time is 2.5 hours. Det som man rekommenderar är 2,5 timmar. I'm afraid you like to meditate even more because you enjoy it too much. Men jag är rädd för att ni kommer att använda mer tid, för att ni kommer att tycka att det är så trevligt och fint. And the other healing things, I would give up if I were you. Men healing, det andra som ni nämnde, det tror jag att jag skulle ge upp om jag var som er. Because I will teach you the art of healing without healing. Healing without knowing that you heal. Healing because God heals through you. You don't do anything. You don't even know about it. You don't even think about it. People just get healed by associate with you. And that's the highest healing. Jag kommer att visa er den sortens healing som finns inom er. Som helar er inifrån utan att ni vet om. Det är den högsta formen av healing. Hur vet människan att upplysning har nåtts? Är det detsamma som mästare? Hur vet vi när samtalet med Gud har nåtts? När samtalet är nog? How do a human know that enlightenment has been achieved? Is it the same thing as being a master? How do we know when the communication with God is achieved? When it is enough? It's just that how do you know if your wife loves you? Det är på samma sätt som ni vet att er fru älskar er. I can't explain, you just know it. Jag kan inte förklara det, man bara vet. How can you not know God when God is there? Hur kan ni inte känna Gud när han är där? This is beyond language and logic, intellectual explanation. Det är bortom språket, bortom den logiska förklaringen. The soul will know itself. God within you will know himself. Vi känner Gud i själen. Vi känner Gud inom oss. The problem with us is that we have the brain, and we always cling to this brainy thinking, and we think we are this body. If the brain is somehow forsaken for a moment during meditation, Holy God remains.
Och det är våran hjärna som stör. Det är hjärnan som bara säger oss att ni är bara den här enkla kroppen. Om ni kan komma bort ifrån hjärnan, om ni under meditationen får bort hjärnan som styr, då finns Gud inom er. You will know because it will be entirely different from the ignorant way that we lived before enlightenment. Och det kommer ni att förstå, för att det är så skilt från den okunskap som vi levde under före upplysningen. To some of you, you will see God appear within your inner vision with all light or glory or love. You will just tremble with happiness. There's no need to ask anybody, how do you know? At that time you will tell me. En del av er kommer att se så absolut tydligt framför er den gudomen. Ni kommer att uppleva med hela er kropp och hela er själ. Ni kommer att darra av glädje, och då kommer ni att veta, då behöver ingen fråga, hur vet du? Därför att då kommer ni att kunna berätta hur det känns. Even if God sometimes appears just like a flash of light, you will feel recharged, like you've been renewed just for a while, and you will just feel very happy, very new, very young, very enthusiastic. You will look younger every day. Så även om Gud finns bara som en glimt i mörkret, som en liten gnista, så kommer den här gnistan att tända hela din laddning, och du kommer bli full av glädje och kraft. Och du kommer att förstå, det kommer ni att veta. So many wonderful miracles happen into our life once we know God again. And that's just the simple thing to do. Såna mirakel, såna underverk händer oss när vi lär känna Gud igen på det här enkla sättet. Some people got initiation like 15 years ago, and I see her again. She just look exactly like that date, if not even younger. Och man blir föryngrad, man blir som en ung själ på nytt. Jag ser människor som har fått initiationen för 15 år sedan. De ser ännu yngre ut än vad de gjorde då. Because the glory inside reflects also outside to the body and the attitude and the personalities and the outlook of life. All den här glädjen utstrålas genom kroppen och genom ögonen, och på alla sätt så utstrålar man den glädjen och lyckan som finns inom en. You will know it. Ni kommer att förstå. Vad är din syn på människosläktets roll i universum? Är vi jämställda med andra intelligenta och känslomässiga organismer som har känslor? Även de som eventuellt finns i andra planetsystem. What is your view, dear master, of mankind's role in universe? Are we equal to all other intelligent and emotional organisms, even those who eventually prosper in other planet system? Oh, we are all equal spiritually, but some other planets are more advanced in spiritual progress than us, and some other planets are less advanced in spiritual progress, and some are more advanced in technology, some are less advanced in technology. They're all kind of beings in the universe, and well, God made them just as God made us. Some are more coarse, more dense. The energy of their beings are more dense than us. Some are less density, so they are more invisible. Men det finns andligt sett mer utvecklade planetsystem, varelser eller organismer på andra planeter. Och det finns tekniskt sett högre stående och lägre stående. Och det finns olika densitet, täthet hos organismer i olika system. But every being in this universe is necessary, is a very essential part to the whole creation, just like every brick in this building is very important. Men varenda varelse är lika viktig för att bygga upp detta universum. På samma sätt som en tegelsten i en byggnad. Varje tegelsten bygger upp byggnaden tillsammans. We are all linked together by an invisible force of love,
And that's why we should love one another and should not make war, should not cause hatred and suffering, because we depend on each other to live, but just we have forgotten. Vi är alla länkade tillsammans, vi är alla beroende av varandra för att bygga upp detta tillsammans. Men det är bara det att vi har glömt vår viktiga roll i uppbyggnaden av universum som vi har. That's why we should be kind to also even animals. We should be vegetarian. Det är därför vi bör vara goda även mot djur. Vi bör vara vegetarianer. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Tack för att ni har varit med oss vid dagens avsnitt av Visdomsord. Återkom gärna imorgon för avslutningen av Återvänder till barndomens oskuld. Vi önskar er många välsignade och glada dagar. Thank you for joining us for today's episode of Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for the conclusion of Return to the Innocence of Childhood. We wish you many blessed and happy days. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW